Det här företaget är vi alla en stor familj, Glenn. Och nu gör du pappa arg. Glenn, hur tänker du att jag ska driva den här familjen? Ska den driva sig själv, kanske? Vänta, det är ingen dålig idé. Ja, jag skulle vilja behålla alla kulorna för mig själv. Men jag tror inte att det är Marx. Fattar ni? Au! Fort var och en efter blod. Och jag behöver ammunition. Aj, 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 aj. Aj, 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 aj. Jag tänker stå och sura, så tänker jag ta en kaffe så länge. Bra någonting. Men kom igen, Glenn. Strejkande är så 1909. Mera ammo, som kidsen säger. Aj, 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 aj. Men sluta! Det du gör är högst olagligt. Ammunition och svartfotsrobotarna! Känner du dig stor nu, Glenn? Känns det bra? Vet du hur mycket pengar du har kostat oss? Nej, det gjorde det. Åh! Ska man bara... Åh, det är ena rätt åt er! Almighty Glenn, strikes again!
Detta är varför våra robotar kommer öka vår vinst. Till skillnad från dig. Direktör, han bara står där. Hotfullt. Passade Glenn. Nu skickar vi in fler robotar. Glenn, sluta! Du kvaddar och stackars bottarna! Du tycker jag är dum! Vetuk! Skrotklump! Arbetare, ena er! Vad kommer någon på den, din skrothög!